du gå ut? Nej. Vill du äta? Vill du ha mat? Ja. Vill du ha mat? Ja. Vill du ha torrisar? Nej. Vill du ha kattmat på burk? Vill du ha strömming? Ja, vad gott. Eller räkor? Nej, det lutar åt räkor. Det var lite längre på... Du vill ha räkor? Det är säkert du vill ha räkor? Ja, okej. Jag har inte räkor. Vill du ha kött? Nej, okej. Kyckling? Okej. Nu får du kyckling. Är du hungrig?